är det trädgårdsveckor på Jula och varuhusen är fyllda med erbjudanden. Som golvplattor av akaciaträ, 5 stycken för 79 kronor. En smidig gräsklippare med uppsamlare för otroliga 895. Och så en nyhet. Jula är först i Sverige med trädgårdsmaskiner från Greenworks. Just nu en kraftfull trimmer på 500 watt med dubbla trådar och teleskopskaft för bara 299. För inspiration och fler erbjudanden, kolla in nya tidningen på jula.se. Välkommen till Jula!